So this is all you need right now. As the city turns to dust and screams, they pierce right through my soul and I turn away in despair, 'cause I know it hurts me so to tell. Vi som är Eldridge, ett tremannaband från Stockholm. Ja, hur startade bandet egentligen? Ja, hur startade bandet? Tror jag någon av er två kan svara bäst på. Jo, med Eldridge som projekt typ, eller där jag har skrivit låtar, har väl funnits i 10 år kanske. Mm. Liksom, låtarna har ju funnits så länge. Inte de som är med på den här EP:n, men och tur sättet är det att skriva låtar tror jag och framföra dem. Och idén liksom, om hur man vill att det ska låta eller vart man vill, vart man har satt målet har ju funnits ganska, ganska länge. Men det är inte förrän nu, 1,5 år va, är det, som vi har varit ett band på riktigt där vi har funnit varandra. Mm. Det är vi tre på något sätt som gör den här, vi förvaltar de här låtarna. Ja, det kan man säga. Kan man säga. Det som just blivit färdig består av 5 melodiska låtar. Abandoned Dreams heter den. Vit och svart kommer den vara. Ja. Precis som vi. Precis som vi. Ja, men det passar bra. Mm. På alla sätt. Det bygger ju väldigt mycket, hela vårt sound är egentligen, både låtmässigt och spelmässigt så är det ju väldigt mycket melodier och stora arrangemang. Stora arrangemang. Vackert. Vackert. Stora känslor. Förhoppningsvis så kommer man kunna köpa EP:n överallt. Ja. Det är ju planen. Mm. Men framförallt just nu på nätet. Mm. I alla olika webbutiker. Och spelningar också naturligtvis. Ja, man vill precis ha ett fysiskt exemplar. Ja, vi kommer alltid ha dem i bakfickan. Tanken nu är väl att vi ska ut och spela så mycket som möjligt och dra igång i och med releasen någon slags promotion-turné runt om i Sverige och även förhoppningsvis en del utomlands också. Mm.
framtiden. Den är, jag hoppas väl på... Att den är ljus. Ja, att den är så ljus som det bara går. Men att det... Nej, men att EPn är att den ändå... Alltså att folk blir förtjusta i den. Ja. Att vi får en bra publik och det här kan liksom lägga upp för en stor smash hand som ändå är en fullängdare ändå som vi hoppas och vill. Vi sitter ju redan och planerar en fullängdare och målet är att det här ska ge så mycket underlag för att följa upp det.